De nya bilderna visar delvis hur poliser som kom till platsen hjälper barn att fly genom ett fönster. Texas representanthus släppte en nästan 80-sidig rapport. Enligt rapporten gjordes stora misstag när de nära 400 poliserna svarade på skjutningen. Det finns ingen som vi kan tillskriva illvilja eller onda motiv. Istället fann vi systemfel och ett uppenbart dåligt beslutsfattande. I rapporten sägs det att den övergripande strategin för att svara på skjutningen var vårdslös och att det viktigaste enligt rapporten är att beredskapspersonalen misslyckades med att följa sin utbildning i aktiv skjutträning och de misslyckades med att prioritera att rädda oskyldiga offers liv framför sin egen säkerhet. Biträdande poliskommissarie Mariano Pargas var tillförordnad polischef dagen för skottlossningen. Han har enligt stadens borgmästare blivit satt i tjänstledighet. Det är oklart om ledigheten är betald eller inte. Biträdande poliskommissarie Pargas berättade för kommittén att han trodde att skoldistriktets polischef hade jurisdiktion över händelsen och att polisen i Uvalde var där för att hjälpa till. I rapporten står det att skoldistriktets polischef misslyckades med att utföra eller överföra rollen som incidentansvarig till en annan person. Enligt rapporten kan det bristande ledarskapet ha resulterat i förlust av liv eftersom de skadade offren fick vänta i över en timme för att få vård. Skoldistriktets polischef blev satt i tjänstledighet förra månaden för att han inte omedelbart hade konfronterat skytten. Enligt rapporten kan skytten, 18-åriga Salvador Ramos, har blivit sexuellt utnyttjat som barn. Hans vänner och flickvän berättade för utredarna att Ramos blivit allt mer deprimerad under viruspandemin. Totalt 21 personer dog den dag skjutningen skedde.